Nej, jag ber att få hälsa er välkomna, och jag vill börja med att säga att det inte är symptomatiskt för den här gruppen att inte alla kommer in på en gång. Utan vi har haft ett fantastiskt, trevligt och positivt samarbete i den här gruppen. För en del som inte känner mig sedan tidigare så heter jag Björn Bergqvist och har haft Mission Impossible, så har vi något tillfälle att försöka leda den här gruppen. Vilket visar sig att så var inte fallet. Vi har också haft Roland Andersson som ni känner väl från Socialdemokratin. Vi har Olle Hermansson från Väggalet, Lennart Andreasson från Vänsterpartiet här i stad, eller Blixfors, som vi har kamperat ihop en gång i tiden sen vi blev ett uppehåll ifrån Miljöpartiet. Falko Gudenfänner står ju från Kristdemokraterna, Kerstin Hermansson från Centerpartiet och så Patrik Kärle då från Folkpartiet. Det här uppdraget fick vi av kommunstyrelsen formellt den 22 mars, det är en kort tid. Och vi har då arbetat i ungefär en och en halv månad. Och under den här en och en halv månad har vi också haft fem stycken möten. Mer eller mindre långa. Vi har haft ett bra understöd av två av våra främsta tjänstemän som sitter nere i hörnan där nere. Svante Stormberg som vi känner och Staffan Lyckström. Vi har haft mycket material som vi har jobbat in, och det har varit mycket fritid så jag har lagt det på att läsa in det här materialet. Vi har haft, och det har varit naturligtvis ett intresse från er från media att höra hur arbetet har gått. Min kommentar har egentligen bara varit, och det är ärligt, det har bara varit att vi har haft ett väldigt, väldigt trevligt sammanträde. Vi har gett, tagit och tyckt att det, för jag kallar det ett mysigt ihop. Kanske man inte får säga det, men jag är före detta nu så att jag kan använda det språket. Sen är det också klart att den här ambitionen att hitta in i en organisationsförslag som ska kunna gälla från första i första när den majoritet som har blivit vald tillträder är oerhört viktigt. Och då ligger det också i den här hastigheten att tjänstemännen nu måste få tid på sig att skriva om en förfärlig massa reglementer naturligtvis. Det är sakens natur så ligger självklart att det är en förfärlig massa kompromisser. Och det är kompromisser där vi har fått ge, vi har fått ta, men vi är ändå allihop en stolthet att kunna säga att vi har fått igenom många av de viktiga frågor vi står för. Det är också så att den här gruppen lämnar ifrån sig det här förslaget så står vi helt eniga, och det är viktigt att säga det. Det är ingen som har någon reservation i något avseende. Vi är helt eniga på det här förslaget. Det sätt vi har resonerat, diskuterat i gruppen och vad vi har haft för ståndpunkter i gruppen, det kommer vi att behålla i gruppen. Det har varit ett av förhållningssätten vi har haft hela resan. Och det tänker vi fortsätta med. Där vi har gjort våra, och den frågan kommer säkert sen, hur det här är förankrat och inte förankrat i respektive parti. Så har vi egentligen suttit i sina byggda dörrar och fört de här resonemangen för den här gruppen. Och sen innan jag går över, och jag tänkte en snabb presentation av detta så får ni möjlighet till frågor sen. Så är det fortfarande så, det är viktigt att säga, det här är en organisation där vi alla tror på. Och att det som är ledstjärna för hela det här organisationsarbetet och vårt resonemang, det är inte vad vi tycker, det är ingen navelskåderi, utan vad det handlar om. Det är vad vi bedömer och tror är bäst för våra medborgare. Är det något att tillägga, Roland? Frågorna av er övriga? Kan vi göra så då att vi lämnar över? Jag ska bara lämna och säga att det är mysigt också, för jag har ju också avgått. Jag kan tycka det är mysigt och trevligt att få ha det. Att fundera på. Precis. Ja, det är alldeles riktigt. Roland är också väldigt, väldigt angelägen. Eftersom man inte sa nu kan jag säga då att vi varje tillfälle påtalar att han är icke ålderspensionär. Ja. Ska vi se, kan vi dela ut det materialet? Vem har det, Annika? Jag har valt att inte dela ut innan, för då är det ingen som hör vad jag säger, för alla sitter bara på detta. Jag tänkte göra så att jag kommer bara kommentera kort en del, för jag kallar det för highlights. Och sen så har ni möjlighet att både läsa på och ställa frågor som ni är. Och det första då som naturligtvis alla tittar på, det är ju den organisationsskiss som finns där nere, och det finns den här kommundelen. Och det finns det inte, men det finns tre stycken stadsdelar. Och det är viktigt att skilja på stadsdelar och kommundelar, jag återkommer.
det vi har, det är också det som står samhällsbyggnadsnämnd. Det är ett omdöpning med lite förändrade uppgifter än tidigare. Vi har en miljö- och konsumentnämnd. Det är också det vi har kompletterat i namnet med lite tillägg i uppgifterna. Och sen har vi det som en helt ny nämnd, och det är en arbetslivsnämnd, och då återkommer jag lite grann till det också. Sen föreslår jag att jag tar och bläddrar lite så ser jag vad rubrikerna påtalar då highlightsen. Det finns varje som nämnd är skriven här som i materialet. När det gäller kommunstyrelsen, sidan 2, så är det viktigt att förstå att den kommunstyrelsen kommer att renodlas i sin strategiska uppgift. Det ska vara en strategisk nämnd, inte massa operativa uppgifter som man hade tidigare. Det innebär fortfarande att det kommer att vara några fåtal tjänstemän för att hjälpa till med de strategiska uppgifterna. När det gäller de övriga icke-strategiska frågorna så kommer de att flyttas över till en del andra nämnder. Där är det så att även en sån fråga som ungdomsstrategiska frågor har vi lyft upp från att det tidigare låg i fritidsnämnden. Och de frågorna betraktar vi som en strategisk fråga numera. Det handlar bland annat om ungdomsfullmäktige, att just av ungdomar vad de tycker och tänker på vår utvecklingsdag. Sen sista meningen då innan vi läser kommunrevision, så är det viktigt att påtala att servicenämnden som vi har här, den berömda servicenämnden, den får en utvidgad roll skulle jag säga. Det är inte bara tekniska och hårda frågor, utan där kommer också en stor del av våra administrativa verksamheter att läggas över i deras ansvar. Sådana administrativa verksamheter som nu tidigare ligger på administrativa kontoret här. Allt i renodlingen av kommunstyrelsen. När det gäller tekniska nämnden så vill jag påtala då att VA-verket, som det kallades tidigare, också flyttas över till Borås Energi och Miljö enligt vårt förslag. Sen är det också så att det här med grönyteskötsel samlar vi i kommunen oavsett var det har legat tidigare. När det gäller trafikfrågor så har vi flyttat över det som vi kallar samhällsbyggnadsnämnden. För att vi vill ha ett sammanhängande system när det gäller att planera vår stad. Det kanske inte har varit på bästa sätt hittills. Sen när det gäller, ja, vi kan ta det här med persontransporter också som har varit till och från mycket beskrivningar. Då är det så att utförandet av transporterna kommer naturligtvis ligga på den nya servicenämnden. Däremot beviljandet av tillstånd och mera kommer ligga ute på en av stadsdelarna sen i ett specialkompetenscenter om vi kan det. När vi ser på sidan 3 så har vi sett till nu att i vårt förslag att all fastighetsförvaltning kommer att samlas inom lokalförsörjningsnämnden. Det är de som är och ska vara proffs på att förvalta alla våra lokaler oavsett vad det är för anledning och vilket skäl vi har de här lokalerna. Däremot är det viktigt också att påtala att uthyrningen av de här lokalerna beroende på vem som nyttjar dem. De vänder sig till någon av de nämnder som tidigare har hyrt ut lokalen, att de fortsätter att hyra ut sina lokaler. Men förvaltningen av fastighet ska ligga på ett ställe, lokalförsörjningen. Sen har vi fritids-